Zombie apocalypse. Bam, what's up, tjena, hej, like it. Idag så ska vi prova en sommardricka som det är höst, men ni vet hur det är, man kör på någonting. Ja, den ska bli rolig att testa. Ställa den i kylen. Smack, har det gått ett par månader. Vi ska testa. Gå där borta, gubben, och så runt och se ut med det. Vi ska testa Nocco Juicy Ruby Summer 2023 Edition Number 2. Så, ja. Det är Number 2 Edition. Juicy Ruby, Nocco. Den skulle som sagt vara sommar, men... Hej. Den luktar... ska jag vara riktigt ärlig? Svinäckligt. Sorry, jag måste vara ärlig. Färgen såg ut som en riktigt billig lightsaft. Typ, och billig har inte någon pris att göra det med att den är sunk. Lite så fun light. Luktar som sagt inte jättespännande. Men hey, I ain't hating. Vi smakar. Nästa dag. Ja. Nocco. Va? Kanske jag dricker med bäst, men vad är det för smak? Vad är det för smak? Vad är Juicy Ruby? Är det någon som vet? Vad är Juicy Ruby? Där står ingenting. Det är också rätt intressant. Öppna bör konsumeras under dagen. Ja, men om jag öppnar på natten. Pappa jokes for the win. Alltså en enkel gissning skulle säga att det är ett rött bär. Nej, men skämt åsido. Den var jättesvår att pinpointa. Nocco Juicy Ruby. Kan det vara en körsbärsliknande? Kan det vara något körsbärsliknande? Alltså den var... Det är lustigt. Det är den andra röda bärsdrickan på kort tid jag har smakat. Som inte har varit vidrig. Vad är detta för någonting? Alltså vad är detta för någonting? Så blixten är två gånger på samma ställe. Tydligen. Nocco, vad är detta? Har ni äntligen gjort en god dricka? Yes, sorry, ni kan hata mycket ni vill. Jag gillar inte Noccos dricka. Jag tycker inte de är goda. Ni har gjort en dricka som är god. Det krävdes en second edition, eller number 2. Men det är okej. Okay. Denna här, en 4. Bam, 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 en 4. Wow. Wow. Fett med respekt. Nocco Juicy Ruby, Summer 23. Jag vet inte om det kommer att bli någon permanent eller den bara försvann. Den var trevlig. Den var till och med trevligare än förra jag provade faktiskt. Men den videon. Eller så kommer den här före. Vem vet? Ingen som vet. Ingen som vet. Med det sagt. Kul att testa en dricka som inte är min vanliga genre liksom. Och att den är god. Ingen äcklig eftersmak. Ingenting. Klockren. Så med det sagt, tack för att ni tittar. Jag hoppas att du prenumererar på kanalen givetvis. Jag hoppas att du tummar upp videon. Jag hoppas att du skriver en kommentar typ. Ja, men jag har provat den, jag gillar också den. Eller nej, jag gillar inte den. Varför gillar du inte den i så fall? Vilken är din favorit energidricka? Men det viktigaste av allt, sprid kärlek. Ni vet hur viktigt det är. Peace mina vänner. Peace.